Och vi var nere i Malmö för en tid sen och där hittade vi en riktig höjda tjej. Och vi har tagit hit henne ikväll, så att jag vill att ni ger en varm applåd till Gun från Malmö! Stänga av. Ja, tycker ni att hon är cute? Va? Det tycker inte jag. Är det någon som är cute så är det jag. Inte sant? Vad gör vi med dig som visslar? Ja, jag ska köra stand-up. Har ni någonsin sett en sådan stand-up? Va? Inte ni heller där hemma, va? Men då säger jag som så, att det var två gurkor som satt och snackade. Och så sa den ena gurkan till den andra att det var värst vad du ser blek ut. Ja, det är för dig att jag ska bli inlagd imorgon. Ja, men jag menar blå, den var ju jättebra. Ja, just det. Du som sitter där med svart kavaj och så fint med svart hår. Du är jättesnygg. Han sitter så här. Va? Varför gör du det? Är du kåt? Och nu ska jag komma ner till dig för jag ser att du har längtat. Ja, hallå. Ja, yeah, du är glad. Ja. Yeah. Vi filmade du och jag. Ja, yeah, du går direkt in i televisionen. Detta. Vet du vad glad betyder på danska? Nej, det vet du inte, för det betyder kåt. Så på danska så är du kåt idag. Just det. Vad heter du? Ninus, som ett litet barn. Som ett litet barn. Ja, då kan jag sitta här med dig. Ja, det går väl alldeles utmärkt. Ja, nu är du med på tv, lille Ninus. Ja. Jag hamnar med benet upp så. Vad säger du om dig? Va? Vad sa du? Det var inget. Nej, men det kanske kan bli något sen, Ninus. Va, eller hur? Jag menar på dig. Ja, det var det. Tack för mig.